Välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 314. Idag är det måndag den 20 mars. Och jag tänkte jag fortsätter förra veckans lite sådär konstiga grej. Jag tar och kör Amma. 85% bäst före datum. Det är 2017 nu. Vi tar upp den. Amma, brasiliansk tillverkare. Har egna plantager. Ekologiskt, organiskt. Hela bidivitten. Och det är väl inte så dumt, tänker jag. Jag öppnar upp den här. Ska vi se hur den ser ut. Lite missfärgad på kanten där. Annars så ser den väl lite fläckig. Ser ni? Lite matt på baksidan. Choklad blir så när den blir gammal. Det är oftast fettet som gör att allting börjar torka ut. För när fettet torkar ut så tränger det ut och stelnar och sockret stelnar och så vidare. Så. Så inte vidare bra färg på den. Men det är en mörkt brun choklad. Och detta är 85% kakao, så det är ganska hög kakaohalt. Lyssna när jag bryter. Hårt och fint. Men nästan lite sprött. Så det nästan spricker. Annars ser kristallstrukturen ganska bra ut. Vi tar och luktar på den. Torrt kakaopulver och torrt trä och torrt papper luktar det. Finns en liten syrlig ton bakom det där. Och kan jag tänka mig att den här var ännu mer aromatisk 2015 när jag skulle ha ätit upp den. Nu äter vi den. Faller sönder väldigt lätt i skivor i sprickor. Det spricker som skiffer nästan. Nu börjar smälta sådär. Bäsk, bitter och sur. Det är grapefrukt. Det är sura röda bär. Det är torrt som bara den. Det är torr. Chokladpulver med lite kanel. Torrt. Och den sura, bäska grapefruktsmaken som finns där också. Och eftersmaken är jättetorr. Nu blev jag jättetorr i munnen. Det här är ju choklad som kanske inte ska äta. Men om jag skulle sätta ett betyg på den skulle jag sätta i alla fall 6 av 10 utifrån det här perspektivet. Att den smakar rätt så mycket choklad, den har en bäska, den har lite frukt, men den har väldigt mycket av torr chokladsmak. Ja. Och det går att äta, jag lovar, man blir inte sjuk av det. Den såg inte så farlig ut, hade den sett riktigt dålig ut så hade jag ju inte provat. Och det är, med det sätter vi punkt för avsnitt 314 idag. Och så återkommer vi om en vecka och då kanske jag kan prova någon färskare choklad, eller vad tycker ni? Hej!